Hej och välkomna till Middagsfrids provkök. Idag ska vi göra egen müsli. Basen är havregryn. Ganska mycket. Rågflingor. Sen brukar jag ha i krossat bovete. Solroskärnor. Och kanske hackad mandel. Sen tar jag vatten och en neutral olja, ungefär en deciliter av varje. Blandar det med gaffel i ett vanligt dricksglas. Sen i vätskan, jobba in den med händerna så att det blir lite kokor. Då blir det väldigt fint när den blir rostad sen. Sen tar du hela grynblandningen och skälper över i en djup ugnsplåt. Rosta grynen ungefär 30 minuter i ugnen på 175 grader. Rör om 2-3 gånger under tiden. När müslin har svalnat, häll upp den i en glasburk eller en plåtburk och blanda i torkad frukt. Lycka till i köket!